Välkommen till det här studieprogrammet som vi har kallat Santa Clara, nycklar till tillväxt. Och varför har vi kallat det så då? Ja, anledningen är att jag, Karl-Erik Salberg, har tjänstgjort i den här kyrkan, katedralen i Stockholm City, i 24 år. Och det är ett av mitt livs stora, stora glädjeämnen faktiskt, att ha fått vara i den här katedralen i Sveriges huvudstad. Men nycklar till tillväxt, vad har det med det här att göra? Och det var nämligen så att min biskop, där jag kommer ifrån, Härnösands stift i norra Sverige, han hade bett mig för nu 30 år sedan att göra en studie över vad är det som kännetecknar kyrkor, rörelser som växer i historien. Har jag haft glädjen då att också få doktorera i kyrkohistoria. Idag kallas jag docent i ämnet. Och utifrån den kunskapen försöka hjälpa vårt stift, då, Härnösands stift, att bära ut evangeliet, bära ut Guds rike i en omgivning, miljö som kanske inte alltid tycktes ta emot det. Och med de här tankarna satt jag i Tanzania i 5 år på 1980-talet. Forskade i expansionsrörelser i kyrkans historia och landade så småningom i 9 teser som vi ska gå igenom i de här programmen. Jag vill redan från första början säga att det kändes som de här teserna, punkterna, inte var mina. När jag satt där en solig eftermiddag söder om ekvatorn så upplevde jag nästan att jag fick de här teserna, då fick de här punkterna. Jag hade naturligtvis gjort ett väldigt arbete innan, med forskat och kring de här rörelserna, men det kändes ändå som att när de plötsligt låg där så var inte mitt verk. Och det är min förhoppning nu när jag ska försöka presentera de här 9 teserna, att jag ska kunna göra det på ett sånt sätt så att dels att det förstås, men att det också kan landa i händer och fötter och munnar i ett arbete att utbreda Guds rike i våra bygder och trakter. För vi behöver det verkligen. Jag lever i ett av världens, så att säga, till namnet mest kristna länder nu, Tanzania. Och vi vet hur läget kan vara här hos oss. Att vi verkligen behöver se Guds rike växa. Jag kommer med de här 9 teserna hit till den här kyrkan och den är lika tom då, var lika tom då som när vi spelade in det här programmet. Vi var 3 personer som satt där nere i det så kallade bönekapellet och den yngsta var 80 år. Det var starten. Och kyrkorådets vice ordförande är på besök i den här kyrkan, den är så här tom. Och säger att vi i domkyrkoförsamlingen med våra 3 katedraler, vi kan inte ha 3 katedraler. Det kostar pengar att elda upp och värma och skydda och reparera. Vi måste stänga en och det är Klara kyrka vi ska stänga. Och min dåvarande chef sa, gör vad du vill Karl-Erik i den här kyrkan för att få liv i den. Stå på händerna eller vad du vill och kan. Nu kan inte jag stå på händerna. Så det var inget alternativ, men jag hade de här 9 teserna med mig. Och det är alltså en stor, både lite bävan men också glädje att få presentera de här för er. För vi såg dess frukter i den här katedralen. Och jag vill att vi först ber. Herre, nu lyfter jag fram det här studieprogrammet som vi ska ha. 9 studieprogram. Och att det ska få bära frukt i flämtande församlingar som vill få nytt liv. Hjälp mig som en broder bland bröder och systrar att kunna få dela med mig av det som hjälpte mig i min tjänst här. I Jesu namn. Amen. Vi kommer att presentera tesen. Jag kommer att presentera en Jesusbild för att illustrera tesen. Jag kommer att citera ur Bibeln på varje tes. Jag kommer att ge exempel från den första kyrkan. Jag kommer att berätta om hur vi gjorde det här i den här kyrkan för att plantera den här tesen.
Och sedan så i de flesta av programmen så blir det en intervju, ett synligt ansikte för att se hur, som liksom bara vidimerar, bekräftar att den här tesen, den gav frukt. Då börjar vi. Den första tesen är den här. Den kyrka växer som är öppen för alla. En gång till. Den kyrka växer som är öppen för alla. Och så tar vi Jesusbilden. Och det är Jesus med en öppen famn. Välkomnande alla. Jesus hade, precis som jag tror vi alla har, favorituttryck, favoritord. Och hans favoritord var den som. Hans favoritbeteckning på sig själv är människosonen. Men hans favoritord, favorituttryck är den som. Och vi ska lyssna till några bibelord som bekräftar detta. Johannes 6:37. Alla som Fadern ger mig kommer till mig. Och den som kommer till mig ska jag aldrig visa bort. Jesus sa det. Jag är uppståndelsen och livet. Den som tror på mig ska leva om han än dör. Kom till mig, alla ni som arbetar och är tyngda av bördor, så ska jag ge er vila. Så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad, utan ha evigt liv. I alla de här bibelcitaten så hörde vi Jesus säga, den som kommer, den som tror på mig och så vidare. Det är den öppna famnen. Kyrkohistoriskt exempel. I dåtidens romarrike, där ju Jesus verkade, så var det så många rörelser och filosofier som sa nej till människor, visade så här. Det fanns någonting som heter mysteriereligioner, hemliga sällskap, bara öppna för män och starka män, oftast militärer. Nej till vanligt folk. Där fanns olika filosofiska skolor som var för de utbildade, alltså nej till vanligt folk. Sen fanns det nationella religioner, egyptiska, grekiska, romerska. Och den, alltså man måste liksom tillhöra det folket av språkskäl och annat för att kunna komma med. Så det var nej, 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 nej. Och så kommer Jesus med en öppen famn. Kom till mig alla ni som. Och så läser vi då evangelierna att in i den här öppna famnen sprang barn, ungdomar, alla lärjungarna var egentligen unga män, kvinnor, slavar, sjuka, höga som landshövdingen på Cypern eller låga. Spetälska i Samarien. Alla kände att till Jesus och hans öppna famn, dit kunde man komma. Det var ett ja i ett samhälle som annars sa nej. Och en av de som kritiserade kyrkan i det här första århundradet, han är Kelsos, en filosof. Han skriver så här och skrattar och hånler. Aha, varenda enkelspårig tas emot i Guds rike. Alltså i kyrkan. Ja, just det, Kelsos. Alldeles sant. Och det var en nyckel till tillväxt. Att alla kände att dit kunde man komma. Där var inga dörrar som var stängda. Hur gjorde vi det här då i Klara kyrka? Ja, det första vi gjorde, det var att vi öppnade kyrkporten där nere. Så att den var öppen varje, så kyrkan var öppen varje dag.
Och det kom inte tusentals människor inrusande på grund av det, men det kom en och en. Och hade vi haft kyrkporten bara öppen under gudstjänst hit på söndag, då hade inte jag stått och talat till er idag om att Klara kyrka fick uppleva ett mirakel av växt. Men porten var öppen och människor, en del missbrukare började hitta hit. Inte när de var påtända och så, men bara för att kunna vila upp sig och lugna ner sig. Det kom människor som väntade på tågen och satt här en stund. Några kom in för att be och tända ett ljus där nere vid den här ljusbäraren. Och så kommer Florens in. Florens är i en livskris. Hon har berättat det här själv. Och hon hör att det finns folk där inne i det där rummet som vi kommer att kalla för Santa Clara-rummet. Och där vi också så småningom öppnar ett café. Så hon går in där lite skygg och lite rädd. Men det, hon får kontakt där inne. Och man kan säga så här, Florens har inte gått än. Hon är kvar än och blev en av våra frivilliga där. Och kom med i kyrkans gudstjänstliv och nattvardsliv. Men det var en trasig människa, får jag nog säga då, som kom så. Och sen blev en av oss i den här kyrkan. Men det hade inte skett utan kyrkporten. Ett annat sätt att vara en kyrka öppen för alla, det är hur jag som predikant, förmedlare, kommunikatör, hur jag talar. Jag är docent, jag är teologidoktor, jag kallas professor nu i Tanzania. Men det här får jag dö ifrån när jag står i den här pulpeten eller talarstolen. Därför att där nere kanske sitter någon som funderar på att ta sitt liv. Och det hjälper inte den människan om jag visar all min kunskap i det grekiska grundspråket. All min kyrkohistoriska och missionshistoriska kunskap. Det hjälper henne inte ett dugg. Utan hon behöver tro, hon behöver hopp och hon behöver förstå vad jag säger. Annars kan hon ju inte få någon hjälp. Så för mig var det egentligen att dö från mig själv varje dag, varje söndag. När jag står här inför i början ganska få människor, att de skulle förstå. Luther säger så här att ett av de nio kännetecknen på en god predikant, det är att han talar så att Hans och Greta förstår. Och jag försökte att tala till Hans och Greta, till Anita och Peter som kom in här, så att de skulle förstå och förhoppningsvis få mod, kraft och tro att gå vidare. Det här har också att göra med sånger vi sjunger i våra kyrkor. I den tradition jag kommer från, den lutherska, har vi varit förtjusta i de här lutherska psalmerna från reformationen, 1520-talet. Men det kanske inte är sångskatten för vanliga medelsvenssons. Några tycker om och några psalmer tycker man om, men förmodligen inte alla människor och inte alla psalmer. I också den tradition jag står i, så den lutherska, alltså svenskkyrkliga, så har man också betonat väldigt mycket den klassiska musiken. Och den tycker också jag om. Händel är min favoritkompositör. Men vanligt folk tycker också om annat än Pachelbel och Ivo Pärt. Och det jag gjorde att jag försökte vid varenda gudstjänst att ha psalmer, sånger som var lättsjungna, som de kunde. Och som fanns då i vår psalmbok. Det är lite olika sätt att få uttrycka det här om att vara en kyrka för alla, inkluderande. Jag kanske får reservera mig redan från början då. Så att det jag säger här, det är att den kyrka växer som är öppen för alla. En del lite mera sådär, vad ska vi kalla dem? Liberala eller vad vi kallar dem. De tycker om den här punkten, den kyrka växer som är öppen för alla. Och lägger också in det här att den kyrka växer som är öppen för allt. Att så ska kyrkan vara. Men för det första tror inte jag på det, för all statistik visar att det attraherar inte. Men och det är inte heller det jag vill säga.
Jesus mötte en äktenskapsbryterska. Och han sa till henne, inte heller jag dömer dig. Det är förlåtelsen i honom. Men gå nu och synda inte mer. Alltså Jesus var inte öppen för allt. Han var inte öppen för det liv som hon levde till exempel. Så den kyrka växer som är öppen för alla. Och det gäller alltså, jag har stått i den här kyrkan så småningom. Och talat till dem som har suttit i fängelse för mord och dråp. Och då kunde få säga till dem att dina synder är dig förlåtna. Men naturligtvis inte godkänna allt. Jag mötte många narkomaner genom livet och jag vet hur de här i tjänsten här. Och jag vet hur de lever, lurar och stjäl och så vidare. Godkänner ju inte det. Men ändå kunna vara öppen för människorna. Till sist. Viktig person i det här rummet upplevde vi vaktmästaren vara. Och vi ska göra en intervju med en vaktmästare i det här programmet. Vaktmästaren är det första som en människa möter. Kanske prästen inte är här, det är hans lediga dag. Men vaktmästaren är här genom att kyrkan är öppen varje dag. Och vi lärde oss då hur viktig den här vaktmästaren är. Och hur viktigt det också är att han är troende. För det, människor frågar inte bara så att säga, var ligger skansen eller var ligger slottet. Utan en del kan till och med fråga, hur ska jag få frid med Gud? Och då kan inte vaktmästaren bara säga, ja, det kan inte jag svara på, prästen är här imorgon. Utan det är så gott att ha en vaktmästare som kan svara och ge ett bibliskt svar och ett kristet svar in i den situationen. Vi hade en god vaktmästare här som också var så språkkunnig. Så att när det kom folk från Ryssland och andra länder, jag förstår inte hur många språk han kunde, så kunde han kommunicera med dem. Och det är klart, då kände de sig också extra välkomna. Vi ska i det här programmet till sist alltså få möta en sån här god vaktmästare. Det var vad jag ville säga idag i det här första programmet. Och då kan man höra kanske någon liten invändning så där. Ja, och jag har hört den också. Ja, kyrkan är öppen för alla, hålla kyrkan öppen. Vi har så många skatter i en sån här kyrka från gångna sekler. Tjuvar kan komma in och stjäla. Ja, då kan man säga att det är viktigt att man har en vaktmästare eller frivilliga. Och min erfarenhet var ju från även andra sammanhang att det inte har varit så svårt att få frivilliga. Eller kanske välja en annan lokal. I Svenska kyrkan har vi någonting ofta som heter kyrkans hus. Kan man ha det istället som den här öppna mötesplatsen? Det går att finna olika vägar för att komma förbi det här med att risk för stölder och så vidare. Jag lyckönskar dig som har tittat på det här att försöka med den helige andes hjälp få fundera ut, hur ska min kyrka vara öppen? Var ska jag möta människor så att de kan möta mig egentligen dygn eller dagens timmar? Hur ska jag göra? Gud välsigne dig att fundera vidare och be vidare. Vi återkommer med program 2 sen. Per Svensson, välkommen. Tack så mycket. Du har varit vaktmästare här i Sankta Klara kyrka i många år. Jag brukar säga att vaktmästaren är en av de viktigaste personerna i kyrkan, kanske den viktigaste. Håller du med om det? Ja, jag känner mig riktigt betydelsefull där jag har suttit i receptionen och möter människor. På vad sätt tycker du att en vaktmästare är viktig för en kyrkas liv? Ja, att han är uppmärksam mot besökarna. Den som kommer ska känna att ja, han ser mig. Och ja, vad mer?
Ja, att nu i den här kyrkan så har det varit viktigt att det alltid finns någon i receptionen. Och eftersom en vaktmästare har andra uppgifter också, sköta om, fylla på förråd, köpa in saker, så är det viktigt, har det varit viktigt att se till att det finns någon annan som kan vara sitta i receptionen om jag måste därifrån. Om du skulle försöka hitta någon slags gemensam nämnare eller medel, hur ser en medelbesökare ut, eller genomsnittsbesökare ut här? Jag skulle vilja säga att det är en utlänning. Absolut. Och kanske, ja. En utlänning är en genomsnittsbesökare, säger du. Ja. Vad frågar de om då? Den vanligaste frågan, det är detta en katolsk kyrka? Okej, därför att man ser alla bilderna och utsmyckningarna. Och ett extra altare har vi ju. Frågar de om gudstjänster? När är det gudstjänster, konserter? Ja visst, de frågar ofta om när är gudstjänsten? När börjar den? Klara kyrka är ju som du vet en diakonalkyrka och har haft någon slags huvudfokus på missbrukarna. Vad gör du när det kommer in en missbrukare? Ja, då blir jag på min vakt, för att är det så att de frågar efter toaletten, då säger jag att vi har inte den öppen så här dags. Och varför? För att det har verkligen missbrukats på toaletten. Och det till och med var det någon som har tagit en överdos på toaletten och dött där, ja, så för länge, länge sedan. Mm. Så vad gör du då när en missbrukare kommer? Ja, är det så lyckligt att han inte frågar efter toaletten, så ja, då får jag undersöka vad det är han vill. Och är det så att han behöver bara någonting att äta, så tycker jag det är väldigt roligt att kunna ordna det. För det händer ibland att vi har sådana födoämnen i receptionen. Annars, om det kommer en missbrukare som vill ha hjälp hos diakonen, då så säger jag att ja, om diakonen har öppet tid just då, så försöker jag ordna så att han kan få komma dit. Ja. Mm. Vad gör de om någon stökar till på gudstjänsten? Om blir lite stökig på gudstjänsten, vad gör du då? Ja, om det blir mycket stök, så då ringer jag, då slår jag dem med batongen, men det gör jag inte. Då ringer jag till Securitas. För du kan själv inte med dina händer mota ut någon, eller ska inte det helt enkelt. Nej, men däremot så har jag en liten metod, och det är att stilla gå fram till personen och fråga och säga: hej, kan du och jag gå ut ett tag? Och så går vi tillsammans mot utgången. Fråga människor om tro? Ja, det händer faktiskt. Vi hade en svensk kille som kom och frågade: jag skulle vilja tala med någon om tron. Och då skickade jag honom vidare till min medvaktmästare, som verkligen ständigt satt och studerade Bibeln. Även om han var också uppmärksam naturligtvis mot besökare. Men han hade blick in i Bibeln och han var mycket, ja, aktiv. Sen har du, Per, en otroligt rolig egen omvändelshistoria. Berätta den. Ja, jo, det var så här att jag gick ju ganska länge i min ungdom och undrade: är det inte mer än så här livet? Jag hade visserligen fått höra om Jesus i min barndom, söndagsskola och så. Men sen det här med Jesus, det försvann liksom under skolåren och speciellt under gymnasieåren. Och sen när skolan var slut, då fanns det inga ramar eller någonting att gå efter längre. Så då irrade jag runt i många religioner. Österländska inte minst. Men min mamma tyckte inte om det där, det vet jag. Hon tyckte inte om att jag satt och mediterade på morgnarna. Men i alla fall, det kanske var anledningen till att hon ringde mig en lördagkväll och frågade: Per, skulle du vilja gå med i kyrkan imorgon? Ja, det kan jag väl göra, sa jag. Ja, jag hade nämligen väldigt lite planer och framförhållning, så jag var väldigt glad om någon hade något förslag. Så gick vi då. Vi skulle gå till Birgittakyrkan som ligger i Bromma. Så där träffades vi. Lyssnade, jag minns ingenting av predikan. Det enda jag fick med mig från gudstjänsten var en liten folder av vaktmästaren. Där har vi en viktig person igen, vaktmästaren.
Så det tittade jag i den. Ja, det här var fint. Det var liksom Jesus och barnen. Jag tyckte att det var sympatiskt. Jag tänkte, jag ska gå i kyrkan nästa söndag också. Och så gick veckan och jag började gå. Jag kanske åkte tunnelbana. Jag siktade mot samma kyrka som mamma och jag hade varit i. Men jag var lite slarvig med tiden på den tiden. Jag hade ingen klocka heller. Så att jag kom bara halvvägs när jag hörde klockan slå 11. Och då befann jag mig i Brommaplan, då det var halvvägs till den här kyrkan. Och där fanns en baptistkyrka och därifrån kom klockklangen. Så där satt jag i baptistkyrkan plötsligt. Och så fick jag höra pastorn säga att nu ska ni prata med varann här i bänkarna. Det hade jag aldrig gjort i kyrkan förut. Och till all lycka så sa han vad vi skulle prata om. Ni ska prata med varandra om era andliga nådegåvor. Jag visste inte vad det var. Men jag valde ut en kille som såg beskedlig ut, ofarlig. Och frågade honom, har du några andliga nådegåvor? Ja, sa han, jag har fått profetera en gång. Och så frågade han mig detsamma. Nej, det har jag inte, sa jag. Då frågade han mig, han anade nog att jag inte ens var kristen. Så han sa, vill du ta emot Jesus? Eller har du tagit emot Jesus? Nej, det har jag inte, sa jag. Vill du det? Ja, sa jag. För jag hade ju gått en stund och tänkt på det här. Där två eller tre är församlade. Och nu var vi ju två församlade som var positiva mot Jesus. Och så tolkar jag det bibelstället. Så, ja, så gick det till. Han sa egentligen så här sen också. Jag måste fullborda det här. Hela historien var så att då sa han, då ska jag be för dig. När de andra har gått ut. Och så blev det. De andra gick ut. Gudstjänsten tog slut alltså. Och där satt han och jag kvar. Och han bad en jättekort bön. Jag tror det var 5 ord. Han sa, Jesus, ta emot Per nu. Och då skedde det. Ja, det tog sig uttryck så att jag bara började gråta. Och hejdlöst gråt. Men jag förstod att senare att det var anden, den heliga ande som rörde vid mig, mitt hjärta, och jag fick liv. Det blev en ny skapelse. Nästa dag fick jag börja en anställning i Svenska kyrkan som vaktmästare. Det verkar som Guds omsorg. Jag ville jag skulle höra Guds ord och var liksom en kuvös från början. Och vi har sett det så värdefullt att ha en troende vaktmästare här. Tack Per att du kom. Tack så mycket. Om du har tyckt om de här programmen ifrån Sankta Klara kyrka i Stockholm och skulle vilja att Himlen TV7 gör flera program just ifrån den här kyrkan, så välkommen att stödja det arbetet med bön förstås, men också med din ekonomi. Gud välsigna dig.